Ja, här sitter vi samlade efter vår lyckade bestigning med traversen och firar med kaffe, våffla och choklad här, och det känns så bra. Imma på linsen, men man ser ändå de fina våfflor. Har du gjort någon sylt eller? Nej, den är där borta. Okej, men du har inte det där? Nej. Märta har lite gjort och sylt där, säger jag på sätt. Jag får grädda den. Eller vad kan du? Lite finns det. Daniel, snart äter du. Bakar det bra? Fick du grädde? Mundvippan? Grädde med stars. Det är imma, man ser ingenting i alla fall. Nej, det syns inte. Det är lugnt. Finns det mer jordgubbsylt? Jag har följt jordgubbsylt. Ska du ha sån här då? Kan jag få jordgubbsylt? Är ni här? Jag har aldrig smakat det sen, tror jag. Jag testar alltid. Här kommer det fler. Väntan på som är på dass här i heldags. Gör ni? Tack, Lars! Ska vi släppa eleverna strax här och gå över egen takt. En och en halv till två timme väg hem. En skön promenad. Näst sista kvällen på fjället. Och vi har att se tillbaka på en mycket lyckad dag med bestigning av Elax. Mer uppfärd på ett håll och nerfärd på ett annat. Nu ska vi avnjuta lite turmat i kollegornas tält. Och ja, det ska bli trevligt. Lite mysigt ute här. Himlen bakom.